här dimman blir det som att leta efter en nål i en höstack. Sikten är väldigt begränsad. Så vi kör halvfart. Vi börjar söka öster om Pontypan, det är ön först. Kom. Vart ska vi åka, pappa? Vi ska hjälpa dem att hitta Tom. Sikten är sämre än jag trodde. Och strömmarna är ganska starka. Båtmotorer! Här är jag! Hallå! Här är jag! Jag är här borta! Inget kommer upp på radarn. Gummibåten kanske är för liten för att synas. Se till att hålla ögon och öron öppna. De hör mig inte. Åh! Hallå! Jag är här borta! Hallå! Jag är här borta! Hallå! Vad jag längtar efter min helikopter! Det blåser från nordväst. Tidvattnet vänder om 3 timmar. Plus att vi måste räkna in strömmarna. Där! Där borde Tom vara. Och Sam letar här borta. På fel ställe! På fel ställe? Sam! Hör du mig, Sam? Charlie, jag hör dig. Ni måste ändra kurs. Tom borde vara väster om Pontypandyön. Och mycket längre ut från land. Är du helt säker på det, Charlie? Ja, jag har fiskat här i många år. Jag är lika säker som en Pontypandyfiskare kan vara. Penny, Ben, ni hörde vad han sa. Vi ändrar kurs. Uppfattat, Sam! Håll i er, ungar! Pappa. Jag hoppas det, Sara. Jag hoppas det. Vi brinner på utomhusbadet. Grodföreställningen står i lågor. Utomhusbadet brinner. Grodföreställningen står i lågor. Vi ses där, Arnold. Vi åker ner med Venus och Jupiter. Det går inte fort nog. Tom, du måste hissa upp mig. Det ska bli fram. Till utomhusbadet! James! James! Åh nej! Nu kommer Tom! Och brandman Sam! Ur vägen allihop! Sam! Vi hittar inte James! Han gjorde inte sin groduppvisning och han är inte... Han är inlåst i omklädningsrummen! Va? Hur kunde det hända? Jag ville vara föreställningens stjärna så jag sprutade lim i låset. Förlåt mig så jättemycket. Jag visste inte att det skulle börja brinna. Strunta i det nu, Herman. Vi måste få ut honom och vi har inga brandbilar på plats. Åh nej. Vad har jag gjort? Tom, jag har en plan. Jag vill att du kommer hit med en gång. Jag springer till omklädningsrummen. De brinner inte än, men snart gör de det. Är du på gång? Snart, Sam. Alldeles strax. Hjälp! Hjälp! Ingen fara, James. Jag kommer in. Varför, Sam? Jag har dig. Ingen fara. Tom, är du redo? Vi är framme, Sam. Elvis? Okej, Tom! Allting är under kontroll. Nu är vi i säkerhet, men det brinner fortfarande. Tom, mer vatten. Vi använder slangarna också. Förlåt mig allihop. Förlåt, James. Det här var inte bra, Herman. Att låsa in någon, var det än är, kan vara väl... Barrett är försvunnen uppe i bergen i snöstormen. Garrett är försvunnen uppe i bergen i snöstormen! Garrett hade med sig barnen. Då är de där uppe också.
borde ta Saturnus. Det blåser för mycket för Toms helikopter. Jag ringer till stationen. Det finns bara en sak som klarar av att flytta trädet. Kommer någon att hitta oss, morfar? Oroa dig inte, James. Vi kommer säkert bli räddade snart. Okej, Phoenix. Vi klarar det här. Lugnt och fint nu. Kom igen, Phoenix. Fastna inte nu. Nu allihop. Det där blir helt perfekt. Att jag ringer till brandman Sam. Det är en flock med får som springer runt i hela Pontypandy. Det är en flock med får som springer runt i hela Pontypandy. De verkar komma åt det här hållet, chefen. Nej! Min miniatyrstad! Vi måste handla fort och sätta upp en blockad. Okej, jag vill att Arnold, Ellie och Elvis kör fram alla våra fordon. Då kan vi blockera den gatan och den gatan medan vi omringar fåren här. Uppfattat, Sam. Vi behöver våra djurräddningsuniformer. Vi omringar de förrymda fåren nu, chefen. Det var väl för väl då. Penny, gör i ordning Neptunus. Elvis är på väg. Thank you.
Jag kollar vattnet runt omkring. Anna! Ben, vad långt bort du hade drivit. Strömmen är väldigt stark här. De letar efter oss borta på ön. Men vi är ju här! Hittat något? Nej, ingenting. Sam, de är inte här på ön. Vi måste hitta dem. Fortsätt leta där. Jag åker norrut. De kommer väl hitta oss, eller hur? Självklart. Sam och alla de andra ut och letar. De hittar oss. Vad var det jag sa? Det är Ben och Hanna. Jag har hittat dem. Vi kommer dit. Det är mitt fel, Sam. Jag borde ha stannat när jag började få ont i axeln. Ja, man tänker inte alltid efter innan det är för sent, Ben. Tur att du hade Hanna med dig. Är du okej, Hanna? Jag kom ju inte i mål. Sätt igång. Slutför uppgiften. Är du säker? Ja, hon kanske behöver lite hjälp. Våningen! Ja, just det. Ellie och Arnold, ni tar Venus. Uppfattat, Sam. Penny, Elvis, vi tar Jupiter. Tror du att det kan vara våra pingvin, Sam? Ja, det är ju inte helt omöjligt, Elvis. Mamma! Oroa dig inte, Herman. Sam är på väg. Ellie, vi tar hand om branden. Elvis och Penny, ni räddar Doris och pingvinen. Brandsoldat Nyman. Brandsoldat Sam. Lugn, 100%. Det är den lilla pingvinen! Fort nu, Elvis! Hej på dig, lilla pingvin! Han luktar verkligen fisk! Förlåt för att jag inte sa att jag hittade pingvinen. Jag tänkte att han skulle vilja bo hemma hos mig. Man måste veta hur man tar hand om ett djur innan man kan ha det boende hos sig. I ett zoo har alla djuren det nästan som när de lever ute i det vilda. Och de har djurskötare som tar hand om dem. Och jag borde ha varit mer försiktig med mina doftljus också. Och inte blockerat dörren med lådorna. Jag är säker på att du inte kommer göra om det, Doris. Lisa, vem kommer få hittelönen? Hittelön? Vad då för något? Hittelönen för att köpa lilla pingvinen. Man får ett årskort till Newton Zoo. Jag visste inte om att man fick en hittelön. Jag borde få den. Jag hittade pingvinen. Va? Jag borde få den för jag ville lämna tillbaka pingvinen. Brandalarmet går och snart har vår Sam ryckt ut med fart. Ingenting går Sam förbi. Vet vart han ska hugga i.